Hej och välkomna till denna video. Ni ser vad dagen ska handla om. Dagens video ska handla om. Ska handla om det här. Det är tomt där uppe. Ja. Jo, alltså det var så här att jag tänkte inte ha någon rotramp på den här. Jag hade aldrig tänkt det. Men nu råkade det vara så att en kompis med mig skulle flytta hade den där låg. Och liksom bara, du kan väl förbarma över min rotljusramp? Ja, jo det skulle du kunna göra. Sätt den på sprinten. Ja, ska jag inte ha någon? Eller ja, eller jag ska ha någon eller... Ja, så mycket om en har legat här och skräpat. Jag hoppat över den, flyttat den. Det är ett bra tag sedan det där. Och då tänkte jag så här, nej vi smackar dit den. Det finns ett hål i taket där uppe redan. Jag ska gå upp, kan jag visa er. Det finns ett hål för kabel in på sprintrarna. Ett originalhål. Och ja, det är ju här då. Så den där är. Där ska vi dra ner kabeln. Och sen tänkte vi försöka fiska den på insidan. Det har ju suttit sån här, vad heter det? Ja, det var ju volymskåp, så det är kåpa där då. Så sen tänkte jag bara sätta den självborrande i taket. Jag har gjort fästen, har jag gjort. Jag känner inte någon värstingfästen. Men jag har gjort fästen här. Jag har haft varmluftspistol och värmt dem innan jag ska måla, för det är lite kallt. Ja, det är väl inget jättesnyggt, men då kan jag dra självborr, för ska jag... Rotljusrampen tycker enligt beskrivningen att jag ska sätta fyra stycken M8 genomgående. Det kommer inte ske, för att då måste jag ju riva ner hela innertak och allting. Och här är ganska mycket slopp i det här, så jag tänker att vi kanske kan få på något sätt fiska kabeln så vi får ner den här. Och så tänkte jag sätta en vippa här till den. Och eventuellt om jag kan hitta den här kabeln och ta till ljusskylten bara. För den är ju, det är ju LED, så den kräver ju inte så mycket. Vi provar. Vi spånar lite, får vi se var vi kommer någonstans. Vi ska börja med att få hål i taket och dra kabeln i alla fall. Här kommer rampen hamna. Och då visar det sig alltså att kabeln hamnar... Är han i mitten av rampen nu eller? Ja, där. Då skulle kabeln hamna där. Man vill ha rampen långt bak på taket va? Den blir typ här då. Man vill inte ha en mitt på. Nej, det vill man inte. I alla fall inte jag. Men jag tänker vi ska dissekera det här och se. Det är ju en tätning här. Ja. Här har vi hålet. Jag får ju inte på någon bra gummigenomföring på det här i alla fall, för att jag har provat med lite olika gummigenomföringar och då måste jag klä av den här. Det vill jag inte göra. Kan jag sprita det där och ta lite multifon kanske? Men nu ska jag försöka hitta på något. Jag får försöka hitta på något i mina gömmor. Jag ser ju in i kross, eller in i hytt. Ja, du vet, det här är ju inga problem att få ut den här kabeln här. Fan, vad långa kablarna var. Eller vänta nu, ska jag tänka smart? Ska jag dra ner med A-stolpen istället så jag drar dem i taket bort dit? Det vore absolut det bästa. Jag kommer bort till dörren. Då slipper jag dra dem ner runt över hela. Och ibland är jag inte så dum som jag ser ut. Titta! Nu är vi här. Den här räckte hela vägen. Ni ser, det är jättesvårt att få till en kabelgenomföring på det här täta, för den är ingen spänst i den. Så jag tror jag får köra med så här. Jag har två komponents, någon så här epoxyfog. Jag tror jag ska köra med den. Men då går det aldrig mer att få den där. Men, nu måste vi ju måtta lite här. Vi måste mocka upp mina fästen där. Grejen är den att jag tänker göra så att den är lite slack så här. För då kan jag lossa rampen med två stycken 13 mm. Och liksom lägga ner den på väggen bak. Och det är för att han kommer inte gå in i garaget nu. Men det gör han. Om jag bara får lite slack i kabeln så jag kan hänga ner rampen bakom på väggen. Då kan jag få in den. Det blir jäkligt trångt om jag ska in i garaget. Men den går in. Men jag får ju liksom hoppa över flaket för att komma. Det blir väldigt trångt. Men jag skulle ändå vilja ha möjligheten att köra in den i värmen om det händer på vintern och jullager eller vad fan som helst. Ja, ni som inte har sett den här serien om sprinten, jag kan dra en anekdot igen här. Jag backade in den precis jag hade köpt den. Samma dag, jätteglad. För en sprinter, jag har alltid drömt om en sprinter. Hade sparat ihop och ja, men jag var väldigt ivrig liksom när jag hämtade den här.
Och backar in den i garaget. Man får hålla på lite här och knyckla mellan kåken för att få in den i garaget. Och fan, svetsloppar här på linsen. Men det bjuder jag på. Och kommer in i garaget, hissar upp. Det var ju bakaxelras då. Ska ha ur drivaxlarna. Ja. Där förstår ni vad som hände. Båda drivaxlarna bara ding, fattar 20 cm för att få ur dem. Mm. Får vi sätta ihop hela bakaxeln igen. Och köra ut den och göra det ute. Ah, ja. Så var det med det. Men nu återgår vi till det här som är roligt. Här ser ni min idé. De här ska vara på taket så. Nu är de liksigt åt något håll. Så ska de vara. De är lackade med vit epoxy. Det där kommer rosta i alla fall, som ni vet. Ja. Och sen är det vanligt transportband gammalt utbytt. När de blir skitiga också. Så min tanke att jag ska dra dit dem så här. Och sen dra rotljusrampen. Med den där medförande M8-erna. Och drar de med självborr några stora rejäla saker där, fyra stycken. Då får jag ju tätning också i gummiduken. Annars tänkte jag att man skulle dra någon sån här multibound, multifog under dem bara. Men det känns som det där blir nästan bättre. Så jag ska faktiskt gå upp nu och prova lite och måtta lite vart, märka på vart jag ska ha kabeln. För när jag sätter fast kabeln med den där epoxykleten, som jag faktiskt inte ens vet vad man kan köpa, för det har jag fått ifrån Björn. Och sätter jag dit den med den, då är det där sen. Då går det, finns det inte en jävla möjlighet att få det ändå. Och den är svart, så det får duga. Det är inte som att man kan ta vit fog där, men jaja! Ja. Är det godkänt där, eller? Jag tycker ändå det. Då sätter jag den längs med den här. Det finns en naturlig kant här med en förstärkning i taket. Får man den där då? Och sen rakt under. Jag tror ändå man ska ha dem där ganska långt ut. Där, han kommer ju sitta där alla gånger alltså. Jag ska, tjockisen ska begära sin, begå neråt. Fan. Jag kan inte ens prata. Men det bjuder jag på. Jag är inte mer än människa. Nu är det väldigt svårt att se. Jag håller upp er lite, men ja, det är klart. Nej, det var det snyggare att haft legat mot taket liksom och dragit ända genom taket, men det är tänkt att det ska ligga de här distansen emellan. Och då blir de 25 och jag har 30-30 balk säger jag, men 30-30 profil där uppe. Så att den blir ju lite högre, plus att den blir nog nästan 40 då, för jag har ju min gummiduk där. Men annars kommer det börja rosta och äckla sig. Det kommer ju gärna rosta i hur mycket du än målar. Jag ska fetta in dem lite. Mm, det gillar jag. Men jag ska kläta in dem lite. Men jag tror ändå att det där, och då får man ju järnet rakt under rotorn. Sådär. Och har jag sådär mycket slack på kabeln så kommer jag kunna lägga ner rampen bakom också. Ja, men jag tror på det här. Vad har Borkalle gjort sitt? Jag har ett farmarskruv. Så nu sitter det fyra farmarskruv på varje. Jag har inte dragit rampen än, den sitter fortfarande löst på järnet. Men rent krast så tycker jag det ser fint ut. Jag vet inte hur det ser ut i kameran, men i verkligheten är det väldigt rakt och snyggt. Ja, den här kabeln är inte vacker där, men hur ska man göra? Och jag vill ändå ha upp rampen lite också så jag kan tvätta bort. För det kommer bli, det är mycket mossa på taken, står under träna. Och jag vill kunna komma åt med handen och en svamp. Och det kan jag där. Så att nu tätar jag. Jag drar rampen, tätar det där lite. Och sen måste vi bara klura där inne. Hur ska vi göra där inne? Och det vet inte ens jag. Och här är min startbooster här. Alla de här tre är gjord. De här bruna. Det vet jag. Jag orkade inte gå och hämta kopplingsschemat. Därav så. Så alla de tre bruna är lera. Nu ska jag se vilken som är till ljusskylten. För det är den som är intressant nu. För det är den jag ska jacka mig in på. Det är ljusskylten. Ljusskylten är alltså vit. Jag vet inte om ni kan se det, men det ser ganska bra vitt. Ljusskylten är vit. Och rotorerna. Åh, vilken jävla god sång den här. Och rotorerna är alltså röd. Så egentligen skulle jag, med hitta jord här uppe vid taket någonstans, så skulle jag kunna, det räcker att jag går ner med den röda till vippan där. Jag har en relämatad plus där nere i bilen också, till de här. Den där går på en relä plus också som finns, så jag tänker bara ta plus ifrån den där vippan där, så får de gå på samma.
För jag har gjort så att det var ett relä. Ursäkta att jag bländar. Så vippan sitter egentligen på fel ställe. Den sitter på belastningen, om man säga. På lasten. Så att det där är, men det är något gammalt när jag bakoverlyft när det läser. Jag använder bara av det. Så har man tändningen på så här, då är det här lätt tillslaget. Så man kan inte ha de här på. Nej, den nyckeln är i, så är det. Det är helt sjukt. Jag har ju tändningen av. När nyckelbladet är i, då går det här lätt, slår det till. Och det är att någon bakoverlyfts, bla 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 bla. Så vi kommer jacka in oss på samma, för den tål ju den här lasten. Och man kommer inte köra så mycket med det här. De här har jag haft stått på tills nästan bilen startade och det har inte varit någon varmgång i någonting. Så nu ska jag fnula in mig här uppe. Och så här ser det ut på en sprinter från nollet. Norskt krom. Jag tänker att vi ska lada in oss på den här pluskabeln här. Eller om det är den. Vi ska se vilken här. Det är den. Plusen är grå. Så vi ska in här med den vita och lada oss in här bara. Då har vi belysning upp till ljusskylten. Så det ska jag fixa nu. Det är inte om ni kan se det här, men jag kanske inte fokuserar på här ens. Men så här ska en lödning se ut. Den ska ha gått igenom med alla kablar. Och man kan lika att ha strömkydd. Det blir samma funktion. Men då vet man att då funkar det inte om en stund. Det här kommer alltid funka. Så nu ska vi på med lite filttejp där. Sen är det bra. Jordkabel klar då. Ska han dit, det ska visa sen vart han sitter. Det syns nog alltid monterat. Han kommer sitta här inne på en skruv. Och sen har han flyttat. Så de är flyttat, jag har bytt. Det är 5 watt där nu istället för 10. Så nu har jag gjort den här och drar på de här. Då ska det tändas där uppe. Så, nu är det nästan tillbaka monterat. Om ni tittar upp där. Ni kan se det. Men. Så ser ni, där är jordpunkten. Det gick bra att borra in därifrån. Sitter den där. Här är originalkablar. Och här ska min kabel, den ska ju ner här. Och sen ska den ju in dit, bredvid den där. Men, nu får ni åka med här uppe. Då slår jag på parkering. Jag vet inte om ni kan se, men jag ser i alla fall att det lyser. Bra! Då drar vi ner den här, så syns vi när jag håller på här. Här är ju kabeln till, eller brytaren dit. Bak till arbetsbelysningen. Jag har någon sån här med gummituter på. Men frågan är om de går för dit. Det borde gå. Jag tänker att gängtaget blir för dåligt på dem. Nej, men det här är jättemycket gängtag. För jag har aldrig gillat den här riktigt. För den får inte tag där i. Men jag ska borra upp. Så jag ska göra 2. Får den plats där? Den gör den nästan. Sätt den så. Så. Får du plats där bakom? Jag testar lite innan. Ja, det är gott om plats. Så jag ska ta och borra upp hålen. Sen ska vi mocka upp det här. Och sen ska vi dra... Vi ska fixa ihop de här helt enkelt. Ni får se när jag är klar här. Men jag tror det här kommer bli bra. Ja, det här ser inte jättekul ut kanske, men funkar gör det. Nu ska det här få stå här och rotera en stund. Som ett belastningstest. Så ska jag kolla om någon kabel är varm eller om det är någon kabelanslutning som är dålig. Eller... Så det här får stå och rotera. Final product, my friends. Det här blev det. Med rotljusramp på Mersa Sprinten. Jag tycker det var ett bra sätt den längst bak. Det skulle vara coolt med en bredare ramp. Det skulle absolut ha varit. Men nu hade jag inte det. Nu hade jag den här låg. Jag är ganska nöjd. Det ser ut som den sitter väldigt högt. Men det gör inte det i verkligheten. Jag ser in i kameran här nu att jag tycker att den ser... jag tycker inte den ser så högt ut. Det ser ganska bra ut. Man vill ju ha något... Antingen ska man ha ganska mycket mellanrum eller ingenting alls för vindfånget. Men jag tror det där kommer funka. Så att ja. Det här var filmen. Och hur vart det nu där inne då? Jo... Jag använde som ni såg inte kabelskor med krymp där inne. För jag har ofantliga mängder kabelskor efter Björn. Som inte är krymp. Så jag tänker här inne, här bakom. Det kommer ju inte bli så fuktigt där va. Så nu är rotorerna längst ut. Och sen så kan man tända mitten. Ser vi inte kameran där, men. Då tänder jag även. Båda dem. Man kan ju även ha dem här då. Jag ska bryta för jag har någon knapp här. Rotor och arbbelysning. Ja, det är väl egentligen att prova sen i mörker hur den ser ut då. Jag ska ju sträcka ut, ska jag strajpa något snyggt där uppe. Välkommen ombord kanske. Nej.
Nu tätar jag det där uppe med, jag vet inte om ni kommer kunna se det, jag håller upp, jag slipper klättra, men det är ju som en treåring har, det ser ut som en treåring har lekt modellerare ungefär. Men det är den där tvåkomponent, så man blandar två stycken svarta kletgrejer där. Och så kletar man på det, och det är helvete vad det är. Men, vad skulle man använt? Jag vet att det finns en kille som tittar på mig som heter Pasi, nerifrån landet. Kan du montera mycket nytt, har vi diskuterat om. Vad skulle du ha satt? En gummigenomföring, det förstår jag. Men vilken? För jag köpte gummigenomföringar som var runda och så var de lite tunnare mitt om man skulle borra eller skära ett hål. Men de nyper liksom inte runt den där jävla slangen på något bra sätt. Så det här kommer garanterat bli tätt. Men det skulle vara snyggare med en gummigenomföring eller på något sätt någon... Eller har ni också, tätar ni också den nymonterade maskinen med en massa eller något sånt där? Ja, skitsamma. Det går säkert lika bra om du vill montera på din A-traktor. För det är många som frågar om de monterar rotljusramp. Och här är det ju. Nu har ni ju det. Vill du göra det på din A-traktor, du kan ju lika gärna maskera och dra någon biltema multibound. Det kommer hålla. Men det kanske inte... Nej, jag föredrar gummigenomföring. Det som var bra här var att vi slapp ju borra ett stort hål i taket. Nu har vi bara borrat små hål. Och det har varit i farmarskruv. Så det är alltså gummibricka på farmarskruvarna. Rostfria farmarskruv också. Och sen så är det ju transportband emellan hytten och nu ska sen klart. Sen är det klart att den där de gärna där uppe, de kommer bli utsatta för vägsalt, regn och rusk. De kommer rosta. Jag har målat dem med epoxy och sen vit epoxy. Epoxygrund alltså och vit epoxyfärg, men nej alltså det kommer inte på spray. De kommer inte stå sig. Absolut inte. Det spelar ingen roll. Folk säger vad de vill. De kommer bli rostiga för det är inte rostfritt. Någon gång kanske jag avbildar dem rostfritt, men ni vet ju hur det är med mig. Nu hade jag den där järnbitarna låg och jag hade ju rampen låg, jag hade ju alla grejer låg och då blev det ju i stort sett gratis detta. Och det gillar jag. Så, jag och min sprinter tackar för att ni tittade och hoppas ni kollar på nästa. Vad ska vi göra nu nästa gång med sprinterna? Vi ska absolut inte sänka, inte tona rutor, inte stå på stora hjul. Men något annat roligt jag kan behöva på min bärgningsbil. Säg till, kommentera, så kanske vi gör det. Tack och hej!